att se sjukt mycket snabbare ut alltså. Hej, nu börjar streamen. Yay! Yay. Johan, hoppas allting fungerar. Kolla ner på jorden där på botten. Vilken jord? Där nere. Jag ser inte, kan inte se. Jo, där. Står det. Där, Johan. Jo, L. Coolt. Ja, jag tyckte mer det så ganska konstigt. Johan, kolla ner under vattnet nu. Mot sol. Vad är det? Det här med screenshot. Om du kör... jag satte third person och så kollar du ner under vattnet. Jag har ju det när jag börjar nu. Johan. Vad sa du? Ha third person och kolla ner under vattnet. Ah, okej. Okay. Gången, då ser det supercoolt ut. Hej allihop som kollar! Vilket säkert inte är någon. Första avsnittet av Lelle chansar och då är det så att Lelle har chansar på att det är hit vi ska. Ja. Ren chansning av Lelle. Nu chansar Lelle för att han överlever förbi alla monster. Jag tar bort det där. Fick jag meddelande? Nej, nej, inte nu, inte nu, inte nu! Johan streamer. Johan, ja. I think I have found it. Jag har ingen aning vad du är, så det spelar ingen roll. Är du på skitberget? På skitberget? Nej, isberget. Oh, shiten! Vem ringer? Fy vad dålig timing. Hej, kom och tack. Jakob, seriöst vad händer? Ett skelett dödade mig nästan. Jag körde third person. Inte för person utan... tidigt person. Person. Tid person. Dateringen till vad? Nej. Han är inte just nu. I am back! Uppdateringen till Xbox och uppdateringen till Minecraft. Samma sak. Ska starta om streamen. Så, nu tror jag fungerar. Okej, okay, Lelle, jag kommer in nu. Och var är du, Lelle? Här. Jag sprang hit för jag trodde du var här. Kom. Lätt här. Den där ravinen täcker vi över då. Och här kan du bygga din bärkid eller? Du på sidan precis när jag hoppar upp mot dig. Ja, jag är ju Mission Impossible-killen, han är Ethan Hunt. Visst har du sett filmerna? Vadå? Mission Impossible-filmerna? Nope. Ja, då vet du inte vem Ethan Hunt är.
kan låtsas att jag gör det. Jakob, ser du den? Åh. Det tror ni inte. Jag kan se den och allting. Hej, den som är inne. Oj, coolt, eller? Jag kastade pilarna på den. Det står ju att jag är live och jag kan se mig själv live. Så varför kan inte du gå in i delen? Jag ska prova att starta med hela YouTube. Jag gjorde ju det alldeles som det gick inte. Okej, okay, jag ska starta om streamen en gång till. Sockerbock. Så. I am back, boys. And okay. Girls. Va? Girls. And girls, exakt. Ja. Oh, snöbollar, roligt. Nej, Lindy, vad gör du? Du kastar snöbollar på mig. Jag dunkar till dig en gång med ett ben. Va? Kommenterar man. Som jag sa, här, klicka. Ja, vad klickar du? Längst ner på den här vita taken här, som jag berättade. Jag går ut, annars kommer det komma att höra så här hela tiden. I oändlighet. Och vidare mot friheten och vidare. Jag tycker vi ska bo här. Vad säger Albin? Jag gör med. Men jag tycker att först... Oj, vad högt som har skrikit. Kolla vilken bra Batcave! Ja, perfekt Johan! Har du sett det bättre? Och sen har man en ingång här under. Ah, Jakob har kommenterat! Hej, hej! Han ska få en shoutout. Jakob, jag prenumererar, ska nu prenumerera på dig. För att du prenumererar på mig. Nej, för att du... Ja, typ. Så. Men då, det är ju värsta Batcaven. Wait, eller var det här du tänkte? Sådär. Va? Eller var det här du tänkte du skulle ha Batcaven? Men nu blir det så. Det var ju mycket bättre än din sketna. Men nu kommer det bli en Batcave alltså. Ja, du kommer ha din elite då, sen kommer det bara... Fjuff! Fast du borde ha så här, åh, det där kom på en bättre idé. Du har vattenfall så här. Mm. Och sen, och jag har ingen... Har du en pickaxe? Ja. Kan jag få den? Jag har tre stycken på mig. Oj, ge mig. Tänk dig, du har sten bakom här. Så man kommer, Thor, här är ingenting. Men så ska man använda den nya simtingen och simma under väggen. Genom ett hål. Det fixar jag. Det där såg ju skitfult ut, eller? Ta bort det där. I am experimenterar. Du måste ju ha att alla rinner där uppifrån. Ser mycket bättre ut. Och det här tar bort det där. Oj, oj, oj. Jag skulle gräva här. Ja, bra. Då kommer det bli en Batcave. Förstör inte naturen.
Mycket bättre. Eller jag har fixat lite. Okej. Okay. Runt om här i VIP-hölen. Du kan ju inte ha granit all over the place, eller? Nej, jag tar det bara som temporär. Tills jag har lite smältsten. Ah, kan du böja upp också? Det ser ju superfult ut. Och ingången får inte synas. Tänk dig. Du kan ha så här. Bygg för här. Ska vi behöva göra allting jag tror, själv? Jag tror det måste vara 1,5. Det är det. Kolla här. Här måste du också ha. Vänta, vänta. Jag måste bara testa en sak. Johan, hur ser det här ut? Nej. Sen stormmannen. Fungerar inte live nu heller? Jag måste fixa en sak här alltså. Jakob. Det där ser verkligen inte naturligt ut. Oj. Eller? Ja. Du får fixa till vattnet lite. Jag tänkte så här. Och sen har du så här. Det här ser helt galet ut. Du typ ligger ner och skakar på armarna. Det ser ut som en borrmaskin. Någonting är fel med streamen. Jag har noll tittare. Ja, någonting är helt klart fel med streamen. Nu fick jag en. Okej, någonting är definitivt fel med streamen. Sluta. Okej, nu ska jag göra ett test här. Jo, man kan simma under. Jag är inne. Ja, jag gjorde just det. Dude, vad coolt! Ska vi ha basen här? Ska vi? Skulle vi kunna? Jag kommer inte ut. Gör du inte? Nej. Oj. Man måste dyka ner in, Johan. Kolla. Kolla. Du måste börja sprinta efter att... Nu! För vi har Death Strider. Det gick snabbt igen då, ändå. Kolla streamen. Nej, ah, du hann inte. Men man kan spola tillbaka. Kan man. Fast uttar det ju en oändlighet. När man väl kan det. Vi ska gräva lite djupare och göra det enklare att komma ut där också. Men jag måste höja i tak så att jag kan hoppa ner i vattnet. Ja, exakt. Jo, men då är det skitlätt. Där simmade du upp i Johan, alltså du åkte ut ur hålet, simmade upp för vattenfallet och hoppade ner ur det.
Sorry Hova, nu hör alla det. Ja, jag hörde inte vad det nu var, men... Pappa! Fortsätt viska! Men lilla, kolla här, kolla här. Kolla. Ja, nu, kolla lilla. Såg du det där? Nej, jag såg inte när det simmade upp, men det såg väl ut typ så här. Japp. Yep. Helt dum över sig. Hej Johan! Och jag gillar att det flyger som ett airplane. Bör ha saker i båda händerna. Johan, kolla på mig! Jag har simmat in i hålen. Wait, jag ska bara komma ut. Kolla på det här. Det här verkar att fick parkera. Då, jag kommer lalle. Så också fiska, fick parkera. Nej, du ska köra in i något av hålen. Aha. Det är klart värt det, även om man dör. Ja, du har fick parkerat. Ligger jag här eller? Det kommer en creep. Seriöst? Gud vad kul ifall han ställde sig liksom bakom det exploderade. Jo, det här var ju skitroligt. Ja. Det hade nog varit det bästa som hänt mig i sådana fall. Nej, jag bara skämtar Johan, gråt inte. Åh, tack Lill. Ja, det var så lite så. Kom hit creepern. Creeper, nej creeper, gå mot dig Lille! Bakom dig igen. Du att den kom ner i vattnet. Jag slog ju ner den i vattnet. Det var ett smakdrag. Jag trodde det var den smakade. Men själva verket var det Johan. Ja. Det där ser bra ut, seriöst alltså. Eller men nu måste vi börja... Ska vi flytta hit nu då? Ja, jag ska väl fixa lite snabbt här. Då tycker jag att vi har en gruva här borta. Tycker du inte? Vi skulle kunna ha en genväg till gruvan i våran Batcave. Nej, jag tycker inte. Känns omodernt. Ja, det känns som gamla tider. Jo, det gör ju det. Kan vi inte ha typ... Oh, vi ska ha stigar överallt vill jag ha. Vill inte du? Oro för det, ja. Här ska vi bo, vet. Eller ska vi inte bo på slätten då? Skit i Batcave och bara ha Batcave som Batcave. Så skulle du kunna göra. Jag har det. Men det vore att svika Batcave. Batcaven. Det är fiskefarmen. Mm. Vi är ju skitbara det, Johan. Lager. Långtidslager. Långtidslager, alltså. Ja. Tänkte precis säga det. Ja, det där såg ju skitfult ut, Johan. Vilket dåligt drag jag drag. Vad snackar jag om? Da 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 da
Okej, vi måste döpa den här staden till någonting. Någonting originellt. Oh, jag har. Lyssna noga. Infinity Stone. Åh, originellt. Vänta, finns det inte något som heter så? Jo, det är just det. Var det ett program? Nej. I Infinity typ... War, Marvel-filmen, du vet. Ja, jag sa Infinity Stones. Då heter de här stenarna Infinity Stones. Ja, det var därifrån. Fast du gjorde ju något helt annorlunda. Du sa Infinity Stone. Ja, det gjorde jag. Så liksom, det var ju ganska originellt. Eller Battle-O-Tone. Men sen så tar vi inte. Nej, det var grymt, Johan. Och vi må, alltså, Lelle, vi får aldrig täcka det där hålet där. Det här? Nej, inte det hålet. Kom. Johan. Mm? Jag kom på en idé för att förebygga inkräktare här. No shit. Jo. Vadå jo? No shit, sa jag. Ja, och jag sa jo. Ja, men... Det ska vara ingen labyrint, men det ska finnas två korsningar där man kan ta fel väg så att inkräktare de drunknar. Men sluta, fy vilket dåligt, det var den sämsta jag hört. Nej, det var grymt. Vad skulle det här inkräktarna, vad är de här inkräktarna du pratar om? Inkräktarna? inkräktarna. Är det får som har buggat ur och börjat simma under vatten eller vadå? Dude. Det är det nog. Ja men fajs. Fy vad det är tråkigt. Du, det här är ju skitbra, kolla. Nu kommer man simma och säga, jag tror det här är din plan men. Så. Nu simmar man bara vidare. Det menar du inte. Jag ska se hur långt jag kommer. Okej? Okay. Mm. Innan du drunknar. Ja, precis. Börja drunkna. Okej, 3, 2, 1, kör. Jag kom hit på två bubblor. Då kanske... Det blir en skitbra ingång ju. Nej! Det var ju så bra. Ja, men det här är... Det där är vägen till låset. Va? Det ska vara en pistondörr här. Man måste låsa upp här först. Va? Mm. Vadå? För att komma in genom ingången som ska vara här. Ja. Vadå där? Här? Här, ja, jag tänkte att fisken. Jag tänkte att man simmar in här. Ja. Ja. Och där har vi en pistondörr, så det är stängt liksom. Och för att vi ska veta det när vi kommer liksom, så finns det en lampa här i hörnen. Om den lampan sluta. Lyser, jag bryr då måste inte. Du det låsas. Ska göra det alltså. Och låset är här inne under vatten i en spak. Så man kan springa, man kan simma in här, slå på knappen, slå av den igen och innan den slås av så kommer den in genom dörren. Och ja men dude, vilka dåliga idéer du har. Det var grym. Ja, jag gör fiskepamme nu i alla fall. Jag ska bara se hur lång tid det tar innan man drunknar.
Men ska vi flytta hit nu då? Lille. Va? Vi flyttar hit nu då. Och då börjar... Vänta Johan, jag fick en ännu bättre idé. Alltså en spak, den kan ju vem som helst dra i liksom och så överleva dem. Hejdå. Hur kommer man ut? Vi ska ha ett speciellt kort man måste sätta i. Nej, men jag orkar inte. Sluta. När vi är klara med den här stan och det, då ska jag göra det. När vi inte har något annat att göra, då ska jag faktiskt fixa det. Nu flyttar du fiskefarmen, så börjar jag på. Vi sover. Var har vi sängar? Hemma. Nej, men tog du inte med? Nej. Nej, är du seriös? Jag springer nu. Det är lugnt, jag bygger upp ett litet lager här så att jag kan flytta hit. Ja, det gör du alltså. Du kommer väl? Kommer eller? Vi måste ändå flytta alla grejer så kom. Måste jag hjälpa till? Flytta grejer? Vi måste ju utnyttja vår kapacitet. Oh, hej Creeper! Vill du dansa? Är det den som är diskokulan eller vad det var? Johan! Dude, sniper hoppade ner för ett berg och bara boom! Johan, kolla hit! Nej. Jag vill att du bara går i mina spår, det har tagit ut alla. Johan, kolla hit! Men seriöst! Som det blev missilig. Vad ska vi? Var är vår båt? Fel håll. Hitåt Johan. Hållet du sprang åt. Kommer du med lamen eller vad då? Nej, ja, tänk inte tankelära. Åh, vänta. Det var där vi kom ifrån nu. Här. Hur drar jag? Hej då, lära. Nej, Johan. Du får vänta, seriöst. Skämta, jag tror. Ska jag bara lämna dig här? Johan, kom. Tror jag bara skulle lämna dig heller. Ja. Skulle aldrig hända. Nej! Johan, seriöst, du vänder tillbaka för jag har inget trä med mig. Dude! Du skjuter emot mig! Oh, din trident! Ska vi försöka ta den? Ja. Den tar jag nu. Så fort du har gett mig mat. Jag håller på att äta just nu. Ge mig mat. Åh nej! Han skjuter mot oss, Johan. Han är ingen bra. Shit. Kan ju inte sikta, han är skitdålig på sikta. Aj! Han må vara en dålig siktare, men jag kommer dö. Är du kvar? Ta mina grejer. Jag flyr från ett skelett. Jag kommer dö. Nej. Ha koordinaten uppe och skriv ner den koordinaten. Nej, men jag vet vart det här är. Med mina grejer. Kommer med båt nu. För det vet inte jag. Vilket håll är det? Höger eller vänster? Va? Jag är på minus 62, minus 240. Jag kommer. Alltså jag underestimater den där sketna trident alltså. Vi måste ha pilbåge. Jag dyker mot sina grejer nu. Japp. Yep. 240 sa du? Ja. Minus 240 alltså. Jag är där nu. Jag tror jag fick monstret att isbana.
Flydde du? Har du tagit upp mina grejer? Mm, det mesta i alla fall. Vadå det mesta? Du tar väl upp allting om du är där? Okej, okay, hit är någon. Så jag inte dör igen. Fy vad oschysst. Hit, kom hit. Kasta inte i vattnet. Det flyter upp. Herregud, tror du inte att din armor kan simma eller? I sådana fall har du så fel, för den kan det. Det var det. Det var inte det. Vad saknas? Jag saknar yxa, jag saknar facklor, jag saknar trä, jag saknar mycket. Trät gav jag dig. Hur det, oj, det är det. Där har jag min jord. Var, yxa, var det mycket kvar på yxan då? Typ. Kanske en 30-del. Okej, då är det ingen fara. Okej, sätter du dig i båten och kör ut en bit då? Jag har en egen. Nej, vänta! Vänta, Johan! Nej, förresten, kör en bit till. Vänta, Johan! Stanna! Aj! Nej, jag skulle slå sönder båten! Varför skulle du pranka mig? Kan vi inte köra seriöst? Du ska utnyttja alltså, tiden. Det var så kul, Johan. Förresten, din yxa försvann från de där två slagen. Gjorde du det? Jag sa ju det. En 300-del kvar. Lala, vet du vad? Vi har kommit fel. Ja, jag vet att vi kommer fel. Jag har gått fel håll. Jag har lösning på det. Nej. Ska vi ta sköldpaddorna? Fy, hemskt. Oh, va? Det tänkte jag inte på. Vart finns de? Skit i det, lärare. Kom nu. Vart finns de? Vart finns de? Jag ska döda er. Ja, då skiter jag i det. Jag väntar på dig då. För jag har utnyttjat tiden, för jag ska ju, jag kommer inte vara hemma typ på en vecka sen. Vart ska du? Skottland. Vad sa du? Skottland. Gud vad mycket du reser alltså. Ja. Du? Har du fuskat till dig pengarna? Japp. Ah. Du timesheetar eller hur? Mhm. Typiskt dig timesheet. Vad sa du? Jag depositar, depositar alla mina pengar från Case Clicker. Såklart. Först klickar jag till mig flera miljoner. När jag depositar det. Och spelet tyckte jag var så sjukt snygg så de dubblar pengarna. Jo, de brukar ju göra det. Jo, ja. Så jag fick 2 miljarder dollar. Det har hänt många, Johan. Mhm. Håller verkligen, jag ser dig till och med. Hur kom du så här långt? Jag simmade åt rätt håll. Sluta. Men jag gjorde det. Sådär, så till skillnad från dig typ. Jag kollade inte koordinaterna så du är för glad. Oj, det gjorde jag visst. Jag kollade inte heller koordinaterna. Du ser på min stream. Jag gjorde. Alltså nu kan man inte säga någonting.
Jag har allting på film alltså. Jag kollade inte koordinaterna däremot. Det gjorde du inte, nej. Du kan ljuga hur mycket du vill alltså. Ja, det är det som är så bra med att vara youtuber. Inte, vad menar du? Nej, bara. Ja. Vad tar vi med då? Jag vet inte. Jag håller på och minar på havets botten. Men seriöst. Varför gör du det då? Ägd! Va? Jag vet inte. Jag har ingen idé. Oh! Trident snubbe! Snälla dö. Nej! Han har inte träffat en enda, men... Han är jättedålig. Så borde jag inte säga, va? Nej, du dog av honom. Lala, nu har alla mineraler vi har på mig. Ska jag försöka ta ut den? Lala, jag har alla diamanter på mig, jag har allting på mig. Johan, jag kommer försöka ta ut den. Nej, okej, ja. Jag kommer ihåg, jag nej, får... Nej, okej, ja, just den kan ju dö, så. Jag får try den om du lyckas. Oh, det är jag. Fick du den? Nej. Jag kommer inte äta dig. Ja. Är det bra så, eller? Ska jag bara hila lite? Ja. Jag har lite uppdrag åt dig. Bland annat hugg ner vårt hus. Du vill tänka så här. Om jag dör nu, då förlorar vi alla mineraler vi har. Därför ska jag ta ut Trident-snubben. Det är bra att du alltid får det. Yep. Var det inte bättre ifall en tar det ena och en tar det andra? Att vi delar upp det. Men du är inte här, du kommer ju inte. Nej, vill men lämna det där. Vi måste ju göra saker i rätt ordning, som jag kallar det. Jag tog den! Tog du honom? Ja. Fick du try det den? Fick du det? Varför lånar du inte mitt diamantsvärd som har looting 5? För att du inte nämnt att du har ett sånt. Varför har du skaffat ett diamantsvärd? Varför skaffade du så bra saker? Men Lella, det var ju skämt. Looting 5 finns inte, smart. Nej, så är det 5. jag bara hörde looting och tänkte, varför har du skaffat det? Det är så mycket Lella lyssnar. Välkomna till Lella lyssnar. Du har allt på film. Ja, det har jag. Det är därför jag älskar att inte vara djur... Vara alltså, du kan inte säga någonting nu. Åh, du sa det här. Dreamar du eller? Va? Dreamar du? Ja. Var försiktig med vad du säger. Ge inte upp ditt bank-ID eller något sånt där. Varför ska vi få Johan bannad? Mm. fan. Vänta, du bannar honom inte för. Nej. Vad kan vi säga för att få en bannad? Jag får faktiskt tänka, jag har minat hälften av alla mineraler. Jag skriver i Discord.
Ja, hälften av de som finns nu, ja. Fy, jag har minat 12 diamanter. Har du? Åh, oh, vänta, jag tyckte du sa, jag trodde hälften var mer än hälften. Det var inget. Johan, har du dragit? Ja, jag är framme. Jag är inte framme alls. What should I take med mig? Kör dig. Du ska ta med allting av värde, så mycket du kan. Okej, okay, jag börjar med... Bara lägger i... Skit, så. Sten till exempel. Sten är viktigt, och trä. Ja, sten kan vi faktiskt hämta sen med ändå. Du är helt borta, så var är du nu igen? Det var därför jag tänkte att vi skulle gå samtidigt. Okej, okay, nu är det. Jag skulle tappa bort dig. Förresten, är det många som kollar på din stream? Japp. Yep. Det är många. Allt är framförallt nu då? Många. Jag. Är det en person som kollar på det? Japp, yep, och det är jag. Mycket, eller hur? Men det är ju för att jag inte har sagt till någon när jag streamar. Så därför... Ja, exakt. Jag måste hyra in folk. Sluta. Det händer en sak nu. Hejdå. Du borde typ börja spela så här populära spel. Då kommer du kunna få mer visningar. Som börjar följa det snart. Minecraft var faktiskt populärt. Varför är alla emot mig för? Nu kommer ni höra mig göra det bästa. Kom in på min stream och kolla videon jag har någonsin gjort. Så spetsa öronen. Kan du sätta på högtalare så ska jag delta. För att om de får höra min röst, då kommer de tänka, oh my god, Lille Fisk börjar med, oh, hoppas jag kan få en autograf. Streamar jag igen, så kom gärna in och kolla. Johan Lönnblad heter kanalen. Och jag spelar med Lelle bland annat. Lelle Berg, som man vill kalla sig. Visst, ja, exakt. Vad sa du? Duktig. Ja, så kom gärna in och kolla. Så kanske vi ses. Hej då! Då jag är så bra på det här alltså. Nej. Jag har 10 prenumeranter. Har du? Johan, yep. Jag har på mig alla Donut Touch-saker. Har du? Nu kommer jag! Det är det värdefullaste vi har. Typ. Det var några det är några creepers utanför, YouTube. Så jag springer till båten, Johan. Vad sa du? Det är några creepers utanför, så jag springer till båten. Vart streamar du ens? På YouTube. Ja, jag vet det. Du kanske borde nämnt det. Ja, jag har gjort sådär ganska många gånger, så jag tror jag vet det. Vid det här laget. Annars kör jag allt. Grejerna och hoppas på att det är en creeper. Vad sa du? Hey, du har ju 8 prenumeranter. Ja, den är fel. Det är jag har 10. Om du går in och kollar. Ja, men jag har 10. Varför inte sortera din kanal? Sorterat? Jag sa så att det blir så här att byggna på en rad istället för en klump här. Rad istället för klump? Jag sa så här att... Gå in på typ... Men Johan. Jag springer förbi tyst. Alla monster och hoppar ner i vattnet nu. Vad sa du, Lulle? Men vad sa jag du? Jag springer förbi alla monster och hoppar ner i vattnet. Vad sa du, Albin? Du kan såhär sortera på din kanal. Var går jag in? Du går in på inställningar. Jag gör det nu. Så, nu de har gjort om här. Jag... Jag vet inte vad man gör, de har ändrat det här. Jag gjorde det förra året. Men vad händer då? Vad händer man nu? Jag kan skärmdela. Ja. Ska jag skärmdela? Så här. Jag skärmdelar. Jep. Okej. Okay. Om vi typ går in på den här. Den youtuber.
Det kan man ju säga gå in på olika grejer här. För så, det var så jag tänkte att hur man får att det blir så. Ja. Jag har gjort det. Men jag vet inte man gör det längre. Så går man in på ringtappar. Då blir det, vad heter det, dumt här bara. Mhm. Allting. Men om jag går in på min kanal. Och sen ska man typ kunna göra något här. Inställningar. Nej, varför skyddar de inte? Jag försöker. Det går inte att skjuta i vattnet. Och så ska man trycka in på något här. Ja. Jag vet inte vad jag gör. Kan jag kolla om det finns inställningar? Kanal. Du flyttar upp ruttet kött framför din båt. Gör jag. Johan, du jagade av en delfin. Men döda den då, Lelle. Skönt. Du måste slå den först. Aha. Då gör jag inte jag det. Delfinen som var ute okay, efter mig, visa. Han försvann. Nu är jag. Vad hemskt. Mm. Jag hittar ingenting sånt. Jag sköt ihjäl en fisk med pilbåge. Nej, såg inte. Vet du, då skulle jag säga att du var väldigt oseg just då. Ja. Hur gör man det då? Johan, kolla när Lelle surfar. Oh, här anpassar kanal finns. Lelle. Mm. Vet du vad min mest sedda video är? Nej. Lelles dag. Skojar du med? Nope. Kommentarerna är oh my. Va? Oh my pong. Vem har redigerat det här? Och sen har jag svarat, vi borde inte prata om det. Vem skrev det? Jag. Ja, men vem har redigerat det här? Du. Ja. Johan, jag surfade in till land. Nej, jag skämtar inte. Jag surfade hela vägen in till land. Till och med XP flyter. Kan man inte... Johan? Mm? Kolla här när jag dyker efter fisk.
Aha, fishhead, du kör. Ja, nu borde jag nog köra lite här också. Om någon, tänk om någon är inne nu. Sorgligt för den. Eftersom jag inte kör. Okej, nu ska vi börja köra allihopa som inte är inne. Åh, varför händer inget? Ser du fiskarna som flyter upp till ytan? Nej. Men nu, var är det här, var är det här stället? Lade? Va? Var är det här stället? Det är hitåt, va? Nej. Hitåt. Vänta, jag kommer Johan. Alltså Johan, kolla nu. Jag måste visa dig en sak bara. Vad? Kolla, jag surfade. Jag såg. Jag surfade så här. Jag, oh, nej, utan att falla ner då. In till land. Offsa. Johan, du åker åt fel håll. Ja. För mig står du i vattnet. Här är en båt. Åh, oh, du är där borta. Jag ska bara plocka upp fisken jag har huggit igen. Nu åker vi dit, Johan. Men ju stopp där, det var ju dead end där. Du, Johan? Mm? En grym i e. Du. Tänk om vi kan sätta lamer i båtarna. Men slut. Nej, men jag tänker på flytten, för de kan ju ha grejer på sig. Var är du, ska... eller? Du ska upp här. Jaha, det var det här vi gick upp. Ja, för jag tänker i sådana fall, alltså, det skulle få flytten att gå mycket snabbare. Du, jag ser inte dig. Var är du? Surprise! Nu är jag bakom dig, jag dök ner. Ja, men seriöst, kan du lägga av? Nej, men jag ville att du skulle se mig, men då gick du upp. Nu försöker vi flytta så hinner vi med allt idag. Nej, men seriöst, om det blir mycket vi ska flytta någon gång, då skulle vi kunna sätta dem i båtar. Det skulle vara superhäftigt. Var är bärkajen? Hit Johan, andra hållet! Vänd! Duktig. Så, nu vet jag. Kan man bli långsammare? Bergsklättring med Lelle. Jag är 100 gånger snabbare än vad du är, alltså. Johan. Mm. När jag sa jag är redan framme, då sprang du förbi den. Va? Men det är konstigt att du var framme då. Var? Ah. Vänta, Johan, mina fans, det är bara mina fans som prenumererar på din kanal. Så mina fans måste se när jag simmar in och fick parkera. Det där är hur man fick parkera i Minecraft. Yes. Kult, va? Skitkult. Johan, kolla här. Det här är typ en hängbro. Jag dök ner därifrån. Kan jag också göra. Kolla du där. Ja, vi dyker tillsammans, Johan. Wee. Nej. Yay. Kan du vända dig om mina fans får se ett när jag dyker i alla fall? Ett halvt kvar. Johan, kolla på mig. Jag dyker först, sen kollar jag på dig. Okej? Okay? Ja. Nu kommer jag.
Det är så fattigt, Johan. Bra, va? Vi borde bo här. Jag gillar att du springer ner och bara liksom, råkar hoppa en liten bit så här på slutet bara, och sen slår det i marken, sen slår det i vattnet. Eller hur ska vi bo liksom? Jag tänker att vi bor här. Eller vad tycker du? Jag tycker också det. Ja. Ska vi bo här då? Ja. Jag gillar att tycka saker. Då bygger vi vårt första hus nu då. Ska vi byta till kreativ så kan vi liksom bestämma lite över oss. Okej. Okay. Det blir snyggt. Gå ut. Jag raderar Albins värld. Gör det. Albin är kvar i samtalet. Tur. Nej, men han kanske är det. Nej. Jo, han har mutat sig själv. Lele, kör bara världen. Men vi kör inte på den. Vi körde typ en dag på den. Precis liksom. Set world, new world, world type, superflat. Det är alltså många som är inne på streamen. Undrar hur många som har sett min notis. Ja. Alltså alla som har sett min notis nu är ju svikare. Okej, det är bara två stycken som har sett på min notis. Ebba och Narin, vilka Johan, svikare. Du... Hoppas de aldrig kollar på den här videon nu. Johan, kan du komma in? Ja. Ah. I'm on my way. Oj, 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 vad mycket slime. Kan du stänga av? Nej, då måste jag lämna. Nej. Gå in på difficult bara. Nej, man kan inte göra det på den. Tror jag bryr mig. Gör ändå. Då hur mycket vi har nu eller? Vi får typ ha ingenting. Jag tycker vi kör allting i trä. Mm. Båda? Okej. Ja. Tycker vi bygger i spruce. Vad är det för fult? Vi är fula tillbaka, sätter sig som avlopp. Det är stripped oak. Det där är inte stripped oak. Jo, det är. Kan visa vad det är stripped oak är. Eller den heter också stripped oak, fast den är så här med bark på alla sidor. Grej. Oh, du vet. Nej. Vad har vi där då? Nej, det är inte den man har. Det är stripped oak. Och det här är stripped oak. Nej, med alla sidor. Oak också. Men det här är inget stripped oak. Nej, det är stripped spruce. Exakt. Okej. Istället, innan vi börjar, ska vi välja en pattern, som man alltid gör.
Tillbaka. Okej, bra. Åh, nu funkar det. Jag hatar bra. De här blocken. Ska vi dabba? Nu har jag betalat en krona. Hej. Hemskt. Där får vi bli. Vad ska ni bygga? Oj, jag har på nya grejer. Ja. Inventory grejen igen. Och förresten, det här är en sak jag måste visa. Det här kan bli lite spoilers, men det är det värt. Jag den där gillar jag inte, Lelle. Ja. Nej, men det här är någonting vi måste göra på Realmen, alltså. Jag letar efter det. Lelle? Ja. Jag gillar inte den där. Jag älskar den. Är du seriös? Ja. Hatar den bort med. Det där vill jag ha som pattern. Vad vill du ha? Vadå? Albin, kommer på min pattern om du vill vara med. Mm. Vad menar du med pattern? Alltså hur, vad vi ska använda för att bygga husen? Ja, precis. Lelle, kommer du också måste komma med. Är du dum i huvudet? Nej, Johan, alltså jag ska visa er en sak jag ska göra. Jaha. Ni får kolla bort. Tror du, okej. Albin, kolla bort. Gräv ner. Hoppa ner det här hålet, Albin. Varför? Jag ska ju hoppa på. Vi får inte se vad Lelle gör. Hej. Vad nära vi kom varandra, Albin. Ja. Det är det. Och vad mysigt det var när du sätter den där facklan nu då. Jag tycker nästan det blir mysigare om jag gör så här. Tänk dig, vi tar de nya sea pickles. Och sen fyller vi den här skiten med vatten. Så. Ja, vi vattnet. Ja, det är vi. Eller jag kan ta bort vatten. Gör inte. Oj. Och så sitter vi, hoppa, eller gå bort lite. Bara det är ganska mycket vatten här nu, bara så ni vet. Är det? Ja! Hur fan kom vattnet upp? Vi instängde en liten bur. Nej, alltså jag använder vatten för att det här är en sak som ska göras under vatten, så jag behöver vatten. Varför kan du ta ut sea pickles? När får vi gå upp då? Alldeles strax. Den måste inte göra så här maxad, men den blir som bäst då, alltså. Vad gör du ens? Simma upp, Alvin. Nej, men vi kan inte sätta ut sea pickles, förstår inte. Här, kolla då. Där kommer det. Gör nu! Så. Oh. Vad mysigt det var. Inte allt. Hörrni, ni måste lämna för jag måste ändra en sak så att vi kan fixa det här. Okej. Spawn sheet. Är det typ den här nya beaconen? Mm. Är det? Du är bra att visa. Alltså jag håller inte koll på vad som händer på den här uppdateringen. Nähä, oturligt. Ja, det är sorgligt. Jag är inne. Okej, ni kan gå upp nu. Nej, vänta, inte än. Gå upp, jag är inte däckad. Jag dör. Prankad! Jag tar inte serven. Japp. Jag gör det. Är du kreativ nu? Jep. Jag också. Fy vad fult. Och ska jag gå upp? Ja. Varför, Freud. Vad har du gjort? Vad ska det här vara?
Det är en beacon under vatten som gör att man kan andas under vatten och sånt här. Och när den är så här maxad, då dödar en monster som är inom 8 blocks avstånd. Oj, 8, oj, oj. Du ska bygga alla block under 8, eller alla hus under 8 blocks avstånd. Ja. Ja. Vänta, döda en monster på basis. Ja. Får man looten av dem? Jag vet inte. Ska du göra en mobfarm med hjälp av den här skiten? Nej, men vi låser in den så här så får vi se hur det ser ut. Alltså det ser bra ut. Och man ser bättre under vatten också. Det funkar ju inte. Och vad händer? Vadå det funkar inte? Tror jag tror de måste vara i vatten också. Nej men! Måste de? Oh. Jag tror inte den dödar alla monster. Jag tror det. Det är så bra. Varför skulle du tro att det skulle komma zombie-pigments in? Jag menar, det är precis vatten i Nethers. Det är ju skitfint. Det vore bättre ifall du satt dem i vattnet. Nej. Då? För att då lyser de. Det är bara fyller här med vatten. Det är inte sjögurken. Det är sjögurken. Men det står ju sea pickles. Jag tror inte sjögurken är sea pickles. Ja, pickles är ju, det är ju fan typ, nej pickles, det är ju såhär. Ja, vad är det? Gud, jag tänkte. Jag vet inte, jag är inte läsk. De lyser ju inte ens, man kanske måste kappa guld för dem. Men de här zombie pigmenterna låter ju skiten av sig. Det har jag inte. Men hörni, nu, men vad händer? Jag spolar bort så med pigmenten alltså. De dör ju inte. Nej, men de har spolat bort. Det är en film förresten. Så, vänta, gör inget. Tada! Vi är i survival och vi kan andas under vattnet. Är det inte awesome? Åh! Oh, förresten, kolla här! Jag sätter den vid dig, Johan. Kolla, nu kan vi kolla! Den dödar Johan samtidigt. Nej, Johan! Åh! Oh. Den här skulle ju döda den, den skulle ju rädda ditt liv. Ja, men jag hade varit så död. Dör den! Nej, du. Jag går ut. Då kan jag bli the champion. Jag börjar bygga på riktigt. Kolla, jag har så här mycket block. Men alltså hörni, seriöst, vad händer? Oj. Oh shit, jag drar in. Nej. Lelle. Nej, jag har inte. Kolla vad med. Vänta! Jag kommer också dö snart! Det är en hel armé med saker efter mig! Oj, oj! Jag bestämde mig för att hjälpa till lite. Okej.
Hur gör man give-kommandot? Vad ändrar man oss från den här då? Nej! Nej! Det går inte så sönder med handen. Det är bra. Jo. Det var inte bra. Du, kolla på det här. Men alltså hörni, vi har så lätt mycket tid att förhinna. Jag tycker det är jätte... Hur mycket liv hade du? Lenne, kom. Nej, jag skulle göra ett kommando. Jag kan inte göra give-kommandorna. Hörrni, kolla vad jag har byggt. Kolla vad jag har byggt. Vänta. Alvin. Va? Nej! Lär, kom upp i mitt torn. Nej. Jag grädde ner mig under mat. Nej! Hur fan funkar Minecraft-bågen? Du håller in och sen skjuter du. Ja, man måste ju typ sticka en meter för luften faktiskt. Nej, här kan du bara flyga ovanför och droppa dem. Ska vi sätta på survival nu? Vänta lite. Vill du ha survival, Albin? Men vänta lite. Har Johan survival? Nej, det är bara du. Men... Dude. Men sätt alla på survival. Ja, jag letar. Jag behöver nog fylla fast. Han får skark. Jag har inte snart en. Någon som vill köra seriöst? Johan, ska vi börja köra seriöst? Hur menar du? Alltså att vi börjar bygga lite. Det vill jag. Fast först... Han sa ju att han inte vill, eller jag sa att han inte vill. Fast först... Så vill jag... Låt oss kriga! Sätt på survival. Jag kan inte göra någonting. Jag har ingenting. Sätt på survival. Default game mode. Survival. Ja, men jag har inget att göra. Krig! Eller kolla på mig.
mycket liv har du? Vänta, vänta. Nej, du, om, kolla här, ingen så här. Om du sätter på att alla är, om du får kreativ, får alla vara kreativ. Då får alla en D-rustning. Okej, hörni, vi gör så här, vi gör så här. Tömmer inventoriet. Töm allt, okej? Okay? Varför då? Och sen har man en minut på sig att fixa sig. Ja, okej. Okay. Okej, okay, töm. Jag har inte tömt den. Men töm då. Vänta, nu slängde jag ut allt på ett och samma ställe. Vänta, jag ska bara... Nej, så fucking det du inte gör. Nej, det var därför jag tog bort den. Okej, okay, klicka bara hos fysen. Jag ska fixa grejerna då. Jag måste bara se vart allt är. Nej, det får du kolla sen. Släng ut allting nu. Jag har inte sett det här jävla... Okej, okay, hur mycket ska vi köra då? Ska vi köra 3 minuter? Okej. Okay. 3 minuter, okej? Okay. Jag måste bara hämta min... Där var den. Okej, okay. Hörrni? Mm. Är ni beredda? Ja. Ja. Ska jag bara sätta på timern? Okej, okay. Vi kör 4. Är ni beredda? 4. Mm. Mm. Klara, färga, kör. Det här kan vara bra att ha. Jag ska nu ta några stycken. Ja, man kan aldrig ha för mycket. Ska man ha tools också eller bör man ta det? Du tar vad du vill bara. Okay. Vad jag vill. Vad som helst. Jep, vad som helst. Hur mycket som helst. Jep. Det är bra. Jag kommer ha jättemycket armor. Vad du spoilar allting du kommer ha. Jag vet inte vad det där blev att ha en olik färg. Hur lång tid är det kvar, Johan? 2,5. Vet ni vart allt ligger?
Nej. Nej, hej du. Jag vet något typ. Det var jättelänge sedan jag körde här, då. Jag har aldrig kunnat det här. Ja. Vad ska jag mer ha? Ja. Det är bra. Jag kan behöva. Nu. Ja, oh, jag släppte. Nu sätter jag på mig grejerna istället. Nu sätter jag bara på mig dem. Jep. Berätta, vart ligger Sharp? Jag hittar aldrig det. Hörrni, ni får inte ta någonting längre. Nej, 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 jag ska bara fixa mitt inventory. Och så tar jag bort en sak jag satt ut. Så. Okej, när jag ska börja... Jag hittar inte en Sharp. Kommer det gå bra för mig? Alltså, du får inte kolla när vi är, Albin. Nej, nej, jag ska bara... Jag ska bara... göra mig redo. Lille? Ja? Kör då. Ska vi köra? Okay, ja. People game mode. Adventure, okej. Okay. Mm. Så att ingen... Ja. Är ni redo? Jep. Klara. Färdiga. Kör! Nam, nam, nam. Åh oh, nej, jag har inga pilar, fan jag ser. Försvinn, sköld! Fan, jag har infinity, jag kan inte ta pilar. Jag trodde jag hade infinity! Har inte du infinity? Du, jag är... Jo, jag maxad. Har infinity! Vart är dina pilar då? Du hann lägga på din thorns, det hann inte jag. Du, jag har notchäpplen. Du, jag är omotståndlig. Jag har ett stack med notchäpplen, vet du. Har du bara en stack? Jag har 9 stackar. 9? Har du 9 stackar notchäpplen? Ja, alltid. Och sönder Johans armor, för att jag inte kör på det kommer aldrig gå. Man tar varandras grejer när man dödar varandra. Ja. Du, ni kommer ändå inte ta mig så. Har alla sätta på Sharp, jag menar, Thorn på rustningen som jag? Jo, Thorn-Petar. Här, vi tar den samman! Det där, det är ju värsta oskyldigt. Jag körde inte bara mot dig, Johan. Nej, jag sa det. Han slog mig för dig en gång. Alltså, jag har inga pilar. Jag vill inte vara med. Nej, inte lär, lär, lär. Jag vill inte vara med längre. Jag är så dålig på bilen. Ja. Vart är alla skelett? Jag kan inte sikta. Jag får vänta tills det blir något. Är det mer än jag som har notchäpplen? Jag är inte eldintolerant. Jag tar på bort er. Du, jag tar på dig. Jag kan inte se er. Du, där gjorde...
Nej, skojar du med mig? Där är du då. Jag är inte så nära den. Jag börjar få slut på hungen. Kan hon släcka Lelle? Jag ser en knapp. Alltså varför? Alltså varför försöker du ens på mig? Wait, vilka här har nått käpplen? Alla. Inte jag. Johan har tappat sin hjälm. Har jag? Åh nej. Jag gick in i mitt inventory och kollade. För att se vad jag hade gjort det. Kastade det. Det nya vapnet. Jag ska bara försöka få bort hans armor. Du är jättelåg, nu måste du vara. Mjam. Nej. Ungen måste upp. Hur? Jag är ingen kör. Det här kan man stå. Jag kör jättefint. Jag missar vända. Skott alltså. Värsta feg Lelle här då. Du feg, du skjuter pil inte jag har hållit. Jag fick upp en pil från ett skelett. Jag hade en poison pil förut så det var därför jag inte hade infinity. Åh oh, just det, jag kan döda skelett. Bra Lelle. Nu vet alla det. Jag måste döda flödan. Tommy kan låta mig vara. Varför dör han aldrig så? Aldrig. Varför är det en bebis som missat mig? Jag missade det enda poison-pilen jag hade alltså. Varför är det här dumma? Det är så mycket mobb sen. Varför sitter alla på mig? Jag vet inte att du har minst. Jag tappar ingenting. Och för att du attackerar, det är du som attackerar mig som är så att därför. Ja men du är ju den som är the underdog. På grund av dina notchäpplen. Jag har ett annat trick för mig. Va? Jag har en annan grej, tro mig. Du har säkert en inbyggd biken. Nej, riktigt så bra är det inte nu. Det är inte bra. Alltså, det här kommer aldrig sluta. Jo, någon gång. Ja, det är jag som... Och det är någon ger upp. Det var väntat att du skulle få käften på honom. Och Lelle. Jag har ingen vårt käften. Hörrni, vi gör såhär. Hörrni. Vi gör såhär. Paus. Ingen slår. Ingen slår, okej? Okay? Ingen slår. Ingen tar någonting heller, okej? Okay? Varför satt du på kreativ? För att det var paus.
Och ingen tar någonting från menyn heller. Vad ska du göra? Vad ska du göra? Man måste hålla sig innanför den här skiten. Annars kommer jag aldrig ta slut. Vad spelar det för roll? Ja, vad spelar det för roll? Jag kommer inte springa ifrån och hila. Ja, men man kan ändå hila i kompar. Så! Om man springer ut härifrån och förlorar man direkt. Det måste vara det då. Jag väggarna lite högre. Men alltså man får bara inte vara utanför. Man kanske kollar sig upp luften. Så länge man hoppar in direkt, alltså råkar man komma upp kanten eller så här och hoppar in, du förstår vad jag menar. Nej, om man kommer ut så är man ute. Nej, men i sådana fall kan man ju slå ut varandra. Ja, det får väl vara en taktik då. Jag gör väggarna högre. Jag inte Charles eller Blossmarkets väg. Ja. Och om man hur som helst lyckas slå ut en annan, då är den ute. Så där högst behövs inte. Jo, om någon slår upp en eller om någon skjuter en pil och sen slår den då. Ja, då får man skylla sig själv. Ja, men då behövs det tre jagarväggar. Vad är det? Eller ifall de placerar ut vatten så någon råkar svimma ut ur den här hålen. Ja, det ska jag göra. Jag är redo. Se till när jag ska sätta på. Okej, jag är också redo. Mm. Jag är också redo. Någon får säga klara, färdig, kör. Jag. Okej. Klara, färga, kör. Så det fick man inte göra. Vadå? Man skulle väl vara neutral, trodde jag. Men... Vadå neutral? Albin stod och siktade på mig. Jaha. Njam, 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 njam. Seriöst, hungern är mitt största besvär. Jag kan sluta sprinta. De här notchäpplarna, de är inte bra för hungern alltså. De är inte bra. I alla fall när man har 9 stackar. Varför har du 9 stackar? Jag fick så mycket jag ville, sa du. Ja, men varför ska du utan 9 stackar? Det räcker länge. Ja, det håller jag med om. Du ser ut som en igelkott. Vem? Jag. Det ser ut för mig som en hitbox på. Men alltså, kommer ju lätt förlora. För ni båda kör ju bara på mig. Någon skjuter någonting på varandra den här gången. Jag skjuter supermycket på all, men jag skjuter alltid på den som är närmast. Han har ju ingen pil i sig alls. Nu har han, men nu. Det var den här. Så fick han. Jag har alltid skjutit på den som är närmast. Jag skjuter inte på Lelle för att han var tårn. Väldigt korkad idé faktiskt. Då. Nej, det är smart. Nej. Jo, i alla fall om man kör mot dig. Om det är PvP med dig, då är det smart. Och det är en mot en. Eller, alltså, kolla här. Han kommer ju ändå liksom, man blir svag. Men då tar ditt svärd nu, dör. Åh, jag tog skada när jag sköt på Albin. Nu insåg... Åh! Oh! Jag glömde hela, jag är dum i huvudet. Darkness 5 svärd. A spectator. Kolla här, Lille.
Med tanke på att ni bara sker på mig på slutet, ska jag säga. Så var kanske inte jättekom. Jag kan inte komma in, Lola. Det är sur adventure mode. Det är väl inte vårt problem. Ja, jag kan ställa mig och fixa det nu mitt i fighten. Är det sköldtrasig? Nej. Du vet att egentligen skulle jag ha dött, men det var Totem of Undying som... Hade du en Totem of Undying? Ja, men du är ju shit! Nej. Då kan du inte dö. Jo. Okay, jag den går bara att använda en gång. Men du kan ju ha hur många som helst. Jag skulle kunna stå AFK. Jo, det är inte shit. Man fick ta vad man ville. Men, liksom du som har varit kreativ. Va? Du kan ju fylla ditt, hela ditt inventory. Varför tog jag inte fler totem? Vad fan det är inget? Nej, det är bara bra, det är ju bara shit. Va? Nej, det där är inte. Sticka. Det är inte jo. Fusk på något sätt, Johan. Jo, för du kan ju inte dö. Jo, det kan man. Jag måste sticka nu. Alltså, man kan dö en gång. Utan att dö. Eller vad man säger. Så, nej, det är inte fusk. Och när du dör, får du fullt health direkt. Nej, det får man inte. Ja, på det en typ, halv sekund. Det blir som ett guldäpple. Ja, exakt. Du får inte fullt liv. Jo. Nej. Det får man inte. Man får typ 2 extra guldhjärtan. Ja. Och sen får du healing och den går upp på typ en sekund. Nej, det gjorde den inte. Jag fick inte så mycket. Nej, men du är ju fight. Nu ska vi inte prata om det. Men det är inte fusk, Johan. Om man får ta vad man vill. Ja, men i sådana fall kan jag säga det. Då får du inte ta Nordköpeln för att de healar dig. Det den gör är att den ger dig heal i sista sekund. Ja, exakt. Det var det du gör med Nordköpeln. Det var ju så jag också. Dog. Jag glömde heala. Du kan inte glömma heala. Jo, för jag måste ju hålla i den. Måste du? Mm. Ja, men ska vi ha den i inventoryt? Nej, man måste hålla den i handen. Så du ska equippa den sista sekund? Mm. Har han gått? Ja. Ja. Byt över. Eller ska vi bygga inte bygga huset nu igen? Seriöst? Ja. Den här ser ju helt kaosig ut alltså. Men det är mer så här. Och det är fortfarande svårt med den. För att du måste hålla i den när det händer också. Ja, men alltså, jag tänkte mer så här. Om man tänker. Är man redo så då går det ju. Men du är fortfarande supersvag i fighten. För att du blir svag direkt. Du får typ 2 slag extra. Så det är inte så OP alltså. Jag dog nästan direkt efter att jag använt den. Men om du har inventoryt fullt som du skulle kunna haft. Det är då det är OP. Då är det sjukt OP. Vad har vi för pattern nu då? Kom hit. Har du fortfarande inte stängt av bromsar? Ska se ifall det funkar nu. Som sagt, det går att fixa här i. Den här måste vi också ha. Det är ju den. Nej. Jo. De är 2 olika. Nej, det är samma. Jo. Nej, det är olika. Kolla, om jag tar den här. Craftar någonting med den här, kan jag göra den där. Ja, men det är fortfarande olika. Ja.
Det är ju grundmaterialen här. Men vad heter det? Vi måste det ha med den. Den är skitsnygg. Ja, det är ju den! Du kan göra den med den. Ja, men om man... Vänta, om man gör så här. De här två, de ser superolika ut. Ja, men alltså, vi gör en pattern. Och i pattern, det är alla grundmaterial vi ska använda. Jo, men inte alltså... Inte alla block. Nej, man vill inte blocken, men om man ska använda ett visst material. I sådana fall kan jag ju supermånga grejer med material. Det måste ju fortfarande se snyggt ut. Grejen är att de här, de är så sjukt olika. Så därför måste man nästan bestämma om den där också. Jag röstar bort den. Jag hatar den. Jag älskar den. Vad är det du gillar med den? Den är så snygg. Färgen. Används den på rätt sätt så är den sjukt snygg. Som i golv och så. Ditt hus du gjorde var ju brutalt högt. Ja. Tycker jag. På den där jag använder det där. Ja. Då håller jag med om det blev ännu värre när det stod på en kulle. Men... Men om man har det som ett golv eller något sånt. Det där är bra. Kan vi ha med Dark Oak också? Dark Oak? Vad är det för skit? Mm. Finns det? Mm. Söt tycker jag också ska se ut. Och sen såklart tak då. Så, färdig. Ja, det här ska vi ha med. Och sen får du göra redstone när man klickar på en knapp. Klicka på... där är den. Om jag klickar på den knappen. Och då ska pisset komma upp och öppna upp golvet och sätta dit taket. Och sen ska den sätta så här trappor i en triangel så här. Så att huset blir färdigt liksom. Ja, det låter som en... Ett jobb för dig. Men usch, nej! Du har inte sett slutet. Jag röstar bort dem, Nej, Johan, seriöst, sluta. Du kan inte bara börja förstöra allt innan du kollat in. Nej. Det är Johan, superfult. Du måste vänta till du sett, okej? Det här ska inte vara något vanligt hus. Seriöst, det ska verkligen inte vara något vanligt hus. Lille. Mm. Då har jag en fin idé. Skit. Vadå? Du får se den. Ska bygga den.
Alla läsare jag har bestämt mig vilken jag ska rösta på. Det blir min. Oh. What a surprise. Jag tror mitt kan vara för snyggt. Det är inte bra. Alltså seriöst, jag tror det kan vara. Wow. Är det där till Batcaven? Nej, inte riktigt. Det här är sjukt snyggt. Kolla. Lövigt. Skit. Det här var min helt irregelig idé. Om det märks. Det märks. Det är en ganska bra idé. Tycker du inte? Så mycket kommer aldrig komma igenom. Frågan är bara hur jag ska fortsätta. Hur ser det ut där inne? Okej, bra. Vad var det nu? Ja, vad är
måste sluta nu. Måste du sluta? Den är 11:30. En 11:30, då ska jag också sluta snart. Men kan du inte komma över och kolla lite bara först? Alltså det är så sjukt snyggt. Frågan är bara, vart ska du ha det här? vet du det? Pressure plate heter det? Ja, det är det. Kan ju knappar. Fungerar. Jag vet. Jag vill ha ett akvarium någonstans och i akvariumet en hemlig gång. Ja, men seriöst. Nej, men ett akvarium det vill jag ha. Det är ju snyggt. Det är dekoration liksom. Och i akvariumet kan man dyka in till fiskmaskinen. Det där var ju inte jättedumt. Pressure platesen är ganska irriterande. Du går ju inte på den egentligen. Och så här. Du där var ju ganska nöjd över. Alltså den här dörren. Kolla. För du går så här. Springer, öppnar och så bara sänker sen. Tänk dig sådär. Och där har man en knapp. Kom. Här. Nu står det här. Du har en knapp där. Och då faller du ner och dör. Annars har jag en annan idé. Vi skulle kunna göra en hiss. En ny 1.13 hiss. Den där knappen. Det är vatten här va? Och så är det... här är Soul Sand Block som puttar upp liksom. Men den där knappen kommer byta ut Soul Sand Blocken mot Magma Block. Så sugs det ner liksom. Ah. Och kommer upp. Jo, det finns en knapp där nere som byter ut mot Soul Sand igen. Ja. Okay. Ja. Oj, oj. Dirt Steve har varit inne. Vem är det? Så, alltså jag glömmer att kolla alltså. Vadå Dirt Steve? Någon som heter Dirt Steve var inne för 7 minuter sedan. Vart då? På streamen. Aha. Jag måste sluta nu i alla fall så. Men ja. Hej då. Vi sparar i världen. Den sparas automatiskt. Ja. Ah. Det vore konstigt att jag behövde spara den i en realm liksom. Åh just det, jag måste byta värld. Ja, det vill jag gärna att jag. Wait, vad är det för skit jag har byggt? Ja! Jag experimenterade. Jag ville att den skulle plantera själv också. Ah. Jag kan ju se vem som faktiskt försökte med att göra det snyggt. Det försökte jag inte. Nej, exakt. Det var ju det jag syftade på liksom. Du blir strax kickad. Ja, jag är redan kickad för länge sedan. Ja. För länge sedan? Blev du kickad innan jag tryckte på byt? Jep. Wow. Alltså, är det för mig nu? Så de kan ju se in i framtiden. Ja, jag har bytt nu. Och stängt ner Minecraft. Jag har ju alla mineraler på mig. Så jag bygger en kista och bara ställer den mitt i ingenting. Alltså. Eller ska jag gå hem med den? Vi flyttar imorgon istället. Ja. Ja. Ja, hejdå. Hejdå. Jag har stängt ner Discord. Kan du lägga på?
Hejdå. Wow, wow, wow. Lala, lala. Ja. Jag vet inte vad som händer. Kan du lägga på i Discord? Wait, jag måste bara säga en sak. Ska jag bo i Batcave nu då? Ja, gör det. Jag ska lägga alla saker där. Ja, men jag lägger på nu. Hejdå. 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 Lära?
Var är den här fiskspöet? Det är lätt att om någon undrar. Du har kommit till Hallå, du har fiskespöt.
Kan du fixa det på något sätt? Genom att gå in i Minecraft. Kan du göra det nu? Ja, håller på. Åh, oh, yes, tack. På något sätt, det är väl det enda sättet. Nej. Men det är en i lösenord. Ja. Men det är lösenord. Så nu är inne, tack. Skitbra. Jep. Vi sa det på dig. Ja. Förstår du? När jag sa ta allting värdefullt så menar jag såhär inte det. Då är vi fortfarande fiskefarmen här, men. Ja, om vi skulle flytta då så. Fast fiskefarmen hade väl inte hunnit flytta. Inte när det är vi som söker dem. Men imorgon är det sista dagen jag kan köra. Eller näst sista. Och då måste vi verkligen koncentrera oss så vi hinner med allting. Okej? Kan inte du stå ikväll? Natt? Jag vet inte. Kanske. Du behöver inte ha tangentbordet fixat. Jag bara tog en handduk och slängde över. Mm. Hur gör du när du låser musen? Tejpar du? Går det inte att tappa ur på något sätt? Nej, det har de patchat. Tejpar. Skit också, jag har ingen aning var tejpen är. Fråga. Jag kommer ändra till någon annan knapp och... Va? Jag kommer ändra till någon annan knapp och göra någonting. Vad säger du? Ja, jag tyckte jag sa kväll först. Rubikskuben var inte tillräckligt. Är du nära? Va? Är du nära? Ja, jag simmar. Simmar? Har du ingen båt? Nej. Jep. Vill du komma och hämta upp mig? Hur nära är du? Jag ser dig. Hoppa i farten. Jag ser inte dig. Det var en delfin jag såg. Nu ser jag dig. Det var inte heller du. Jo, nu ser jag dig. Det var du. Hoppi. Jag streamar fortfarande. Oj. Jag gillar att typ 5 och 10 minuter av streamen här på senaste var det helt tyst. Man hade sagt ett pass. Oh, creepers. Och vi ut, ja, ett halvt hjärta. Japp. Hur kunde jag få ett halvt hjärta? Någon sköt mig, jag tror allt i mitt liv. Förutom två hjärtan. Mm. Ett för mig. Jag kan ha skjutit lite snabbt. Ja. Ja, jag skulle bara lämna över den så.
sak till Johan. Här är den bakom mig. Är du med du ska? Var är den? Där. Är du med du ska? Borde inte vara. Men ska inte, kan inte du stå då? Det är så jätte... Det tar inte alls lång tid. Nej, men jag har ingen tejp så jag måste hålla på och fixa en massa bindings. Du, det kan jag göra på en sekund alltså. Controls. Use item. Yes. Du tog upp den. Jag märkte det. Okej. Du kan hålla över vattnet. Kan du laga den? Va? Kan du laga den? Är den sönder? Ja, jag har förstört den ju. Nej. Den ska väl inte sitta där uppe? Va? Ska den sitta där uppe? Ja. Mm. Du ska sikta på pistolen. Nej, nej, nej. På pistolen. Nej. Vart på pistolen? Alltså på pistolen över vattnet. Mm. Sen lägger du musen upp och ner. Nej, men jag ska sitta med min mus till där uppe och försöka fixa. Nej, nej, det är inga ramlar. Funkar det? Om det ramlar så ramlar den åt rätt håll. Nu ska du bara stå där. Stå så långt du kan, även nästa dag. Vi gör det! Var det mitt svärd? Det är därför inte jag... Ja. Och så... Om du håller på att göra så kontrollerar jag det.
Ja. Sen lägger du musen upp och ner. Det händer sådär när du kommer i undervattnet. Nu var liksom Nu funkar inte min mus här. Har du kraschat? Ja, kan inte du göra det? Jo, det kan jag. Men oj, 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 du är jättefarlig. Den har ju försvunnit så helt. För jag inte trustful det var efter det där. Ja, jag kan. Ja, jag ska försöka. Ja, vi ses imorgon. Ja, hejdå. Hejdå. Hej då allihopa!